Nu så. Det är tydligen så att bilan faller och jag ska prata. Det känns ju alltid lite skrämmande, måste jag säga. Särskilt idag, för att normalt så brukar jag inte vara så jättenervös, men det är jag faktiskt lite idag, för jag har haft väldigt svårt att bestämma mig för hur jag ska lägga upp det här föredraget då. Och så känner man ju sådana här väldiga förväntningar, så här, detta vill Landsbygdsdepartementet. Och det där är ju tungt att bära, kan jag säga då. Men hur som helst, jag heter alltså Hans Rolandsson och finns då på Landsbygdsdepartementets enhet för landsbygdens tillväxt. Det vi ansvarar för är då landsbygdsprogrammet, kan man säga, primärt. Så jag ingår i en grupp som håller på att just nu då, kan man säga, ta fram landsbygdsprogrammet. Det finns ju ett utkast som ni kanske till och med har sett. Och sen så ska det nu ske en dialog mellan oss och kommissionen om innehållet i det här landsbygdsprogrammet. Så det är inte färdigt på långa vägar. Jag ska återkomma till det lite senare i det här föredraget, jag har tänkt mig. Som sagt, och sen kan jag också konstatera att jag har egentligen 35 minuter på mig. Och det där kändes också lite hotfullt med tanke på att vi har egentligen inte så jättemycket, tror jag kanske, att ge riktlinjer, så att säga. Utan jag ska också återkomma till det. Men, så det är inte säkert att använda alla 35 minuterna, men ni får ställa frågor i så fall. Eller så får ni helt enkelt, de här arbetsgrupperna i eftermiddag tror jag är väldigt viktiga, så det kanske till och med bättre att vi får mer tid till dem om jag ska vara ärlig. Nåväl. Jag tänkte börja uppifrån och jobba mig neråt. Det här är, kanske man kunna säga, åtminstone ur vårt perspektiv, utgångspunkten för det här EIP-tänket. Ni känner förstås till EUs 2020-strategi, och den har egentligen fem saker då, som det står där. Det här är min högst personliga tolkning av vad vi ska göra. Vi ska alltså vara bäst inom fem områden. Sysselsättning, innovation, utbildning, integration och klimat och energi. Jag valde då förstås att skriva innovation med jättestora bokstäver, eftersom det är detta vi ska syssla med här idag. Men det här är alltså då, här uppifrån börjar det, och sen jobbar man sig neråt inom de här hierarkierna då. Vi har i Sverige sedan 2012 en innovationsstrategi. Det ligger också på regeringens hemsida om ni vill läsa den. Där pratar man, som just precis då ansluter bland annat till EUs 2020-strategi vad det gäller innovation förstås. Men det finns även då, den omfattar rätt många områden, men där finns även då innovativa företag som en del. Och där ingår ju definitivt jordbrukssektorn som en del bland de innovativa, eller bland de företagen. Och de ska ju då, precis som alla andra företag, vara innovativa, är det tänkt. Den här bilden visar jag bara för att jag tycker den är så rolig. Nej, den är inte bara rolig. Den är faktiskt, det här är alltså en bild jag har snott ifrån kommissionen. Och den visar då hur man tänker sig på EU-nivå att knyta ihop de här olika innovationsfunktionerna som finns inom EUs sfär. Det vi framförallt jobbar med här nu då, det är ju egentligen detta. Och sen det här. Det handlar upp det röda här uppe i det som kallas för Horizon 2020 som ligger inom forskningssfären då. Men tanken är ju förstås att alltihopa ska knytas ihop till ett samlat grepp på forskning oavsett av var pengarna kommer ifrån. Men dagens övning blir det här och det här, kan man säga. Sen har jag tänkt så här också att man skulle ju kunna tro att man kan kunna göra precis hur som helst. Jag är ju då en väldigt skolad byråkrat, så jag vet ju att det finns gränser för vad man faktiskt kan och får göra. Det som styr oss helt och hållet är ju då den bakomliggande landsbygdsutvecklingsförordningen som heter 1305 av 2013. Där finns då EIP nämnt som ett särskilt avsnitt med ett antal olika artiklar. Och det här är, kan man säga, portalparagrafen egentligen. Vad ska det europeiska innovationspartnerskapet för jordbruk leda till? Det finns alltså flera europeiska innovationspartnerskap, men för vatten, hälsosamt åldrande, råmaterial och stadsutveckling och så här. Men vi har alltså ett eget då för jordbruket också. Som ni ser så är det ganska brett. Den ska främja resurseffektiv, produktiv, klimatvänlig och klimattålig jordbrukssektor med låga utsläpp som fungerar i harmoni med de väsentliga naturresurser som jordbruket är beroende av. Den ska bidra till en försörjning av livsmedel, foder och biomaterial, både befintliga och nya. Och vi ska förbättra processerna för att bevara miljön, anpassningar till och begränsa klimatförändringar. Och sen det här som jag tror kanske är väldigt viktigt att vi tar till oss, att det ska bygga broar mellan kunskap och teknik från spetsvetenskap och jordbrukare, företag och rådgivningstjänster. Och det är alltså då på båda håll, så att forskarvärlden ska
neråt och jordbrukar svär om oss så säger alltså underifrån perspektivet upp mot forskarvärlden. Det här ska knytas ihop med hjälp av EIP-satsningen. Så här fortsätter det då i artikel 55.2. Det här ska då uppnås genom att man bättre kopplingar mellan forskning och jordbruksmetoder och uppmuntra bredare användning av tillgängliga innovationsåtgärder. Vi ska främja de snabbare och bredare omvandlingar av innovativa lösningar till praktiska metoder och informera vetenskapssamhället. Så det är, här finns ju då ett ansvar både för forskarvärlden men även då för jordbrukarsfären att i sin tur kontakta forskarvärlden på något sätt så man får då hjälp med det som man behöver för att förbättra sina processer. Så det är så här, dubbelriktad kommunikation är väldigt viktigt i det här sammanhanget. Här har vi då det nationella EIP-nätverket som också finns reglerat. Som allting annat så är det alltså uppräknat att detta ska göras på olika nivåer. Vi ska tillhandahålla en helpdesk och sprida information till nyckelaktörer och om det europeiska innovationspartnerskapet. Det ska då främja inrättande operativa grupper och informera om möjligheterna. Och sen ska det underlätta inrättandet av klusterinitiativ, pilot- eller demonstrationsprojekt som bland annat får gälla följande frågor. De har jag inte skrivit upp här, men ni kan få höra dem om ni vill. Det är en hel lång lista på saker som säger då de här operativa grupperna kan jobba med. Och det är allt ifrån produktion, det är försörjningskedjan fram till kund, det handlar om miljö, det handlar om ja, ungefär allt så att säga, som kan på något sätt beröra jordbrukaren. Det är det som ingår i det här då. Så där finns det nästan inga gränser alls. Och det man ska göra är då att samla in och sprida information. Det här är en sak som är väldigt viktig. Och det kan också vara en stötesten kan jag säga, just spridandet av information. För operativa gruppernas resultat, eller det som produceras inom ramen för den europeiska innovationspartnerskapet ska spridas. Vilket då kan innebära att om man har en väldigt bra idé som man vill kommersialisera så kanske det kan bli i kollision med vad som faktiskt står skrivet i förordningstexten här. Sen kommer vi in mera på den här hårdvaran om man säger så. Vad är det då egentligen landsbygdsprogrammet betalar i det här sammanhanget? Och det första kanske mest uppenbara, det står visserligen inte i artikel 35, men det är alltså då själva driften av EIP-nätverket. Och det ligger ju då som ni har förstått på Jordbruksverkets, eller som en underavdelning till landsbygdsnätverket. Och jag misstänker att det är du Inger som är just nu EIP-nätverket i praktiken. Ja, vi är flera stycken som jobbar med det. Ja. Men jag pekar på det i alla fall som ingång till EIP-nätverket. Det vi dessutom då kan betala inom ramen för landsbygdsprogrammet, det är just inrättandet och driften av operativa grupper. Och det där är formulerat precis på det sättet, så det är en ganska så vid formulering av vad så att säga, landsbygdsprogrammet egentligen står för. Och här har jag inte än så länge hört någonting om att var gränserna går för detta. Det får vi väl se, misstänker jag. Det är möjligt att vi får höra mer om detta i ett kommande föredrag här också. Dessutom så kan vi då stötta de operativa gruppernas eventuella investeringar. Och här finns det också möjlighet med en högre stödandel för operativa gruppers investeringar än annars skulle kunna ha då. Så det kan man också ha i åtanke om det skulle vara så. Nu ska vi se, var står vi nu då? Det är apropå det jag sa inledningsvis om landsbygdsprogrammet då. Vi lämnade ju in ett landsbygdsprogram i juni kan man säga, så det var ju nästan sommar. Det ligger 338 miljoner till EIP. Dessutom har vi valt att lägga ungefär 100 miljoner också i EIP-satsningen ramen för matlandet. Så det är den totala budgeten för sjuårsperioden som vi har att, så att säga, leka med som det ser ut nu då. Och det här är väl en starttidpunkt så god som någon. Vi räknar med att jag ska kunna komma igång under våren 2015. Det är möjligt att vi får andra besked under dagen ifrån Jordbruksverket och nätverket som ju faktiskt praktiskt sysslar med detta då. Och nätverket har ju redan dragit igång. Det här godkännande tidpunkten för landsbygdsprogrammet i sin helhet. Vi tror i alla fall att vi ska kunna få det godkänt någonstans en bit in på 2015. Men det innebär inte så att säga att vi sitter och bara sitter still i båten fram till dess, utan vi räknar med att kunna göra som vi har gjort tidigare programperioder, att vi startar programmet på egen risk.
då förstås i tät kommunikation med kommissionen för att säga, bara göra sånt som faktiskt blir betalningsbart när programmet väl är godkänt då. Så att man ska säga som ansökare inte ska riskera att hamna i en återbetalningssituation eller så här. Just nu så är vi alltså mitt uppe i den här, vi har skickat ner programmet, vi har fått ett frågepaket i retur från kommissionen som vi sitter och brottas med just nu då. Och här kan jag säga att vi har en hel del frågor just runt IIP, och om ni har läst programtexten så som den är formulerad så är vi ganska tunna på beskrivningarna där. Och det är helt enkelt så att vi har nog inte tänkt färdigt, utan vi har tänkt ganska ytligt, och det som vi gör här idag kommer nog att vara väldigt viktig input till vad som faktiskt kommer att stå i den slutliga versionen av programmet. Så det kan ni ha med er, att det här är viktigt att ni faktiskt bidrar till så att vi får ett bra genomförande utav IIP-delen av programmet. Och som sagt, LDEPs prioriteringar var ju det. Det var därför jag var nervös, för att vi har ju egentligen inte tänkt så där jättemycket på, eller så väldigt, väldigt detaljerat på vad vi egentligen vill med EIP-nätverket. Det här är väl den sista punkten. Vi vill att det ska fungera. Kort sammanfattning. Och det är inte bara på skoj så att säga, för man har ju alltid lite fjärilar i magen när man ska sjösätta någonting nytt. Och det som gör att man kan vara lite fundersam är att vi hade i det gamla landsbygdsprogrammet en samarbetsåtgärd som i viss mån var tänkt att fungera lite på samma sätt som det här EIP-nätverket då, som inte fungerade särskilt väl. Så här skulle jag säga, här får man nog, man ska vara ödmjuk inför den här utmaningen att få EIP att fungera så att man verkligen bjuder till så att det blir bra helt enkelt. Men det vi har sagt så säger då, vad det gäller politiska riktlinjer. EIP är ju väldigt brett, i princip allt kan man gå in med, till och med skog så säger jag då, men det är väl nästan det enda som vi har valt bort inledningsvis. Däremot så finns det väl en möjlighet att man på sikt tar med skogsfrågor också. Det diskuteras inom ramen för ett nationellt skogsprogram om man skulle kunna få in EIP även i de sammanhangen då. Men det kommer i så fall inte förrän någonstans om ytterligare ett par tre år. Annars har vi inte så att säga någon, om det ska vara mjölk, om det ska vara kött, om det ska vara svin eller vad ska det vara, utan det är ett brett utbud av idéer kan man säga som kan stöttas här. Däremot har vi då sagt att vi ser gärna att det ska vara ett underifrån perspektiv på det här. Det är alltså brukarnas behov som är det primära här. Det ska komma primärproduktionen till nytta. Och som vi ser här att resultatet ska stärka primärproduktionens prestanda har jag valt som uttryck här. Det står också i förordningen egentligen, men om man tittar hur vi har valt att fördela budgeten då, så är det så att vi lägger mest pengar på det som man skulle kunna kalla jordbrukets konkurrenskraft. Sen har vi även pytsat ut lite pengar på andra, alltså miljön framförallt och liknande då, men som sagt, tyngdpunkten ligger helt klart på jordbrukets konkurrenskraft. Så det är där vi vill få ett driv i den här IP-verksamheten. Tankar och idéer ska alltså leda fram till att jordbrukaren får en bättre konkurrenskraft. Och som sagt, det här är nog faktiskt det sista jag ska säga, så jag har pratat jättefort som vanligt, det brukar jag göra. Är det helt enkelt. Utnyttja nu dagen till att så att säga, fundera igenom hur gör vi detta på bästa sätt? Hur får vi det här att bli effektivt? Hur skapar vi de här broarna mellan brukare och forskning och vice versa? Och hur får vi in då rådgivningsfunktionerna och så vidare? Var någonstans hittar vi vägar som skapar just nerifrån och upp, uppifrån och ner och på tvären också? Så att det just blir ett effektivare jordbruk i slutändan år 2020. Så därmed tror jag nöjer mig. Tack Hans. Det är bara amatörer som blir ut sig. Det är så, va? Ja. Proffs klarar att vara snabba och koncisa. Ja. Tack så mycket. Då ska vi... Är det några frågor direkt? För jag tror att det är många frågor, ja. Vissa saker kommer klarna lite mer under resans gång. Men direkta frågor till departementet tar vi gärna nu. Anders... Utfallet av valet som snart sker, om det blir regeringsskifte eller inte, som har en tydlig påverkan på detta utfallet. Kan du upprepa frågan? Ja. Frågan var så här, hur valet, alltså hur valresultatet kan komma att påverka den här satsningen då? Det här är egentligen, skulle jag säga, en helt omöjlig fråga att svara på. Rent praktiskt skulle jag vilja påstå att oavsett av majoritet efter valet så är det nog rätt så svårt att på en kortare sikt i alla fall göra några större förändringar i liggande förslag.
Visst kan man tänka sig tyngdpunktsförskjutningar och så, men just den här satsningen har väldigt svårt att tro att någon egentligen skulle vilja skjuta hål på. Men det är ju osvuret är bäst, det är politik det handlar om, så att det kan bli något helt annat. Ja, jag tänkte på det här med att kommersialisera de här innovationerna, och vi har ju ett system i Vinnova till exempel som man kan använda, alltså att fördröja publiceringsspridning, så det ska väl inte behöva vara något stort problem eller? Nej, det är som sagt, frågan var alltså just det här med att hur hanterar man kommersialiseringen, och det Kjell var inne på att man skulle kunna så att säga fördröja publiceringen på något sätt så att man så att säga får ett försprång. Och det, jag kan väl också tänka mig att den som faktiskt jobbar med en innovation, han har ett naturligt försprång till att kommersialisera den jämfört med de som säger som läser om den i ett senare skede, så på så vis så kanske i praktiken inte blir något problem. Men rent formellt så är det så, det jag vill peka på. Vi kan inte gå förbi formala i det sammanhanget heller, utan jag kan säga att det är väldigt dyrt att göra fel i vad det gäller hantering av EUs pengar, så man får vara försiktig här också. Men det gäller alltså att hitta, vad ska man säga, kreativa vägar att lösa de problem som kan uppstå här. Det här, de juridiska frågorna här är ju väldigt viktiga, och det är väldigt viktigt att folk känner sig trygga om man går in i en innovationsprocess, att man ska veta att har man en affärsidé, att man då har, som du sa, försprång där. Och det där, det är ju det vi ska kunna lösa. Så att vi har de formella vägarna klara, så att folk känner att det här kommer att fungera om man går in i ett tekniskt samarbete. Jag tror så, just det här tror jag är väldigt viktigt, att man klargör redan inledningsvis och säga förutsättningarna för deltagandet. Vad är det jag som deltagare i en operativ grupp? Eller vad de nu kommer att heta. Ja, inte operativ grupp heller. Så att säga då, att man faktiskt vet vad man ger sig in på, så att man inte sen efteråt kommer fram till oj, det här hade jag inte alls tänkt mig. Så det här, och det är en sak som den framtida nu, jobbet med start idag, så att säga, verkligen får visa då. Så här, detta är förutsättningar för ett deltagande. Sen var det Anders och sen, nu har jag ingen deltagarlista. Ann, förlåt. Hur brett vill ni definiera en innovation? Är det bara så här någonting som man kan ta på och sälja? Eller är det också att man kan förbättra en arbetsprocess? Jag skulle nog vilja säga att även en förbättrad arbetsprocess är så att säga någonting som du kan kommersialisera, du kan ju förstås försöka kommunicera, men du måste alltså sprida informationen om det. Det kommer du inte undan. Ja, Ann Segerborg fick det. JTI jobbar på energifrågor. Så då undrar jag, en stor bioeconomy, i alla fall i Horizon 2020, men du pratar mest om primärproduktion. Och det känns lite som att det är kött och fisk, eller kött och mjölk och så. Hur kommer ni ställa er till liksom nya produkter inom jordbruket? Frågan är så att säga, hur ställer man sig till nya produkter inom jordbruket, tänkt inom bioekonomin då? Energi till exempel. Alltså jag skulle säga att vi har ingenting emot detta. Det låter ju snarare som att nya produkter skulle vara någonting som man skulle premiera på sätt och vis då. Och det finns ingenting som utesluter alltså bioenergin ifrån en sån här satsning då. Nej, så att jag tror det fanns med på den här listan som jag inte visade. Vad säger skogen att den utesluter? Det här är ju en ständigt återkommande fråga egentligen, att vad gör man av skogen i landsbygdsprogramsammanhang? Skogen är ju en väldigt stor och väldigt viktig sektor för Sverige då. Men samtidigt så gör vi väl bedömningen att det kanske inte är skogen som är den som mest behöver landsbygdsprogrammets pengar för att driva innovationsfrågor. Så det är egentligen det som är grunden för den inledningsvisa då prioriteringen här. Jägarhagen, SU, det var egentligen samma fråga. Är skogen är bortprioriterad, är det helt uteslutet? Jag menar, de flesta lantbrukare har ju både jord- och skogsbruk, så man kan tänka sig att det finns många innovatörer inom bägge områden. Så är det helt uteslutet? Så vi har ju egentligen, jag kan säga, vi har valt så att säga att åtminstone inledningsvis välja att inte prioritera skogen när vi satsar de här pengarna på
de operativa grupperna och liknande, utan det är jordbrukets behov framförallt som vi prioriterar då. Det är med sagt inte sagt att det kommer att vara så för all framtid, men just nu så är det jordbruksinriktat.